er och välkomna till en stallvlogg. Det var så länge sedan jag gjorde en, men jag tänkte att nej men nu är det dags. Men nu ska jag få fixa lite och äta. Klockan är 16.04. Jag har precis gjort en soda stream med lemon strawberry drops som jag ska ha med istället. Det blir väldigt nice. Lite uppfräschning så. Men vi kan ju prata om, okej, vad är det som händer i din ridning just nu? Vilken häst rider du? Och så vidare. Så här, jag har ju haft en egen häst i många, många år. När jag bodde hemma. Det var jag och min syster Ida som hade en häst tillsammans. Hon heter Boppan. Ni alla känner till Boppan. Vi har haft henne i evigheter. Men jag flyttade ju som sagt. Och nu är det Ida som är ägare och har Boppan. Vilket är rimligt eftersom att jag inte bor där längre. Men sen så nu detta året så tog jag upp ridningen och satte igång processen att liksom försöka hitta en medryttad häst. Och det har ju varit en process det med. Det är inte helt lätt. Visst, man kan ju hitta en häst, men sen så är det så, okej, kommer jag passa i det stallet? Kommer jag känna mig bekväm? Passar jag med hästen och sådär? Men nu har jag landat på ett ställe sen 2 månader tillbaka exakt nu. Så att det är fortfarande väldigt nytt, men jag har liksom kommit in i rutinen mer nu och jag känner så här, okej, men nu har jag liksom kommit in i det och kan liksom låta er hänga med liksom, för innan var det så nytt. Så att då känner jag inte så här att jag ville filma riktigt, utan jag vill liksom själv hitta min rutin där i stallet och med hästen och lära känna hästen. Och hästen jag rider heter Memphis, kallar för Meffe. Han är en D-pony, superduper söt. Jag trivs jättebra i det stallet. Det ligger väldigt nära stan, vilket är skönt, men ändå att man kommer ut på landet liksom, så att det finns mycket roliga ridvägar och så. Men dock så är det så att han har haft en hälta nyligen, och sen så, jag har så dålig koll på det här, men det var någonting med en upphakning i bäckenet, så att de har lämnat in sadeln och det har de haft ekoterapeut där och akupunktur och sånt här. Men sadeln är inlämnad. Men nu är jag i alla fall på bettningsvägen och vi hoppas att sadeln kommer tillbaka snart. Men tills dess så rider vi barbacka. Och sen så nu så kommer vi börja liksom med ett arbete att liksom jobba upp bakbenen. Så att nu kommer vi rida med liksom, vad säger man, med lite vikter, alltså med benskydd endast på höger bak. Jag ska dit idag i alla fall, ni ska få följa med. Så det ska bli skitkul. Men nu under sommaren så har det varit liksom en startperiod, eller man ska säga. Så då har jag varit i stallet och ridit en gång i veckan. Men nu när skolan drar igång igen och liksom allt det här, så blir det 2 dagar i veckan, vilket kommer bli väldigt roligt. Alltså det är verkligen så sjukt varmt, så att jag antingen är där på förmiddagen, men det går knappt det heller nu, jag brukar vara i stallet på förmiddagen, men det är så himla varmt. Nu har jag kört så att jag har varit där på sena eftermiddagar istället, så att ja, jag kommer vara där runt 5-6 typ idag. Sen så efter att jag ätit ska jag göra en liten minihaul, för jag har köpt lite saker på Högs, för de har haft en rea nu. Så jag passar på. Sådär, jag har mat i magen. Nu ska jag då ta och visa er de sakerna jag har köpt. Det är verkligen inget såhär, ingen stor hal, bara liten. Så, de hade ju som sagt en rea. Så att jag hittade den här. Det är ifrån JH Collection. Det är en jacka, alltså det är typ, lite så här funktionströja, jacka ish. Alltså det är typ så här tidig höst typ. Så man kan ha den här, tidig höst, höst. Så här ser den ut. Den kostade först typ 800, nu kostade den 279. Så jag tyckte att det var väldigt värt och jag hade inget sånt här. Så det var väldigt bra. Sen ska jag ta och visa er några t-shirtar. Vanliga basic t-shirtar. Här är en svart. Nu syns det väldigt dåligt säkert. Jag tar och visar den beige. Det är samma t-shirt fast i beige. Den ser ut så här. Och sen så har JH logga här och
ja, en vanlig basic t-shirt. De här är alltså så mjuka i tyget, så det är därför jag ville ha de här. Men jag kollade på dem innan rean och då gick de liksom för 300 spänn för det här liksom. Det tyckte inte jag var värt, så att jag väntade och tänkte att de kanske går på rea nu. Och det gjorde de, och de kostade 74 kronor. Så jag köpte 2 av de här i beige och 2 i svart. Och sen ska jag visa, jag har haft lite problem med så här att jag inte vet vart jag ska lägga mina grejer. För att jag har med mig mobil, jag har med mig bilnycklar, jag har med mig kort, min korthållare. Jag har med mig ja, lite ditt och datt. Och jag har inte haft något så bra ställe att lägga dem på. Och jag vill liksom inte lägga ifrån mig grejerna heller. Så jag tog nu äntligen och beställde mig en sån här hip bag. Jag har tänkt på det skitlänge, men det har inte blivit av. Men nu blev det av. Och jag köpte den här för typ 200 spänn. Och den köpte jag på outnorth.se tror jag den hette. Och detta är från märket Burton. Så den har 2 stycken fickor. En stor och en liten. Här ser ni lite tydligare. Jättebra. Jag är så glad över att jag köpte den här. Så det var min lilla minihaul. För himla bra. Jag var iväg nu i Göteborg hos mina föräldrar. Och jag tog med mig hem mina tretonstövlar i svart. Vi har ju både i brunt och svart. Men min syster använde inte de svarta. Så jag tog hem dem. Så jag ser jättemycket fram emot sen att rida med dem. Nu är vi på väg till stallet. Och klockan är 26. Så att det börjar nu bli lite svalare ute. Så det är skönt. Idag kommer jag ihåg att sätta på min klocka. För det är någonting jag har tänkt på att jag behöver. För att det är väldigt omständigt att dra fram mobilen hela tiden när man rider. För att kolla hur mycket klockan är. Så nu kommer jag äntligen ihåg att sätta på mig klockan. Jag har på mig den nya t-shirten jag köpte. Alltså den är så skön. Så I highly recommend att ni går in och snatchar någon. Jag har anlänt till stallet. Nu ska vi se här. Och det jag ska börja med är att jag ska ta fram lite struktur E. Som han ska få nu innan vi rider. Nu är jag på väg till hagen. Alltså stanna upp här. Hör ni hur mycket det låter? Alltså det är ju... Är det gräshoppet som låter så? Jag tror det. Helt sjukt. Men jag är på väg till hagen. Det är en liten bit att gå. Man blir lite andfådd. Men alltså det är så fint här. Det är så fint. Alltså ser ni på den här vägen jag går på just nu? Så fin. Och så har vi massa hagar här. Memphis! Meffe! Vi ska gå in! Åh. Alltså, det är verkligen helt otroligt när man ser dem där i hagen. Och så tittar han upp när man ropar på han. Han är faktiskt väldigt duktig faktiskt på att komma när man ropar. Men idag så, jag förstår, det är liksom lite sent. Han känner, vad 17 ska jag upp för? Men... Hate to break it to you, buddy. Hej! Hej, finis! Hej! Ja, hej! Hej, och där är det hagkompis. Ja, du är så fin. Du är så fin. Hej! Hej! Nu ser man inte riktigt när han har sin flugmask på sig, men... Here he is! Gullepojken! Du är så fin, Meffe. Så här är han. Här är vi kompis. Ha. Ska jag få med dig in nu eller? Jag försöker fortfarande typ så här utforska lite och se lite med tiden. När är det mest folk här? Nu är det också så här på sommaren såklart så är det ju mer folk typ på kvällarna och så. Just för att det är så varmt. Eller på förmiddagen. Men generellt så brukar jag gilla att rida på förmiddagen som en bra start på dagen. Så det kommer jag göra nu under hösten tror jag. Jag tror det kommer bli bra. Men det verkar som att det kommer in lite folk nu. Jag har inte varit här i stallet så här sent tidigare. Utan jag brukar som sagt vara på mer förmiddagen. Så vi får se lite hur mycket folk det är. Ja, förresten, där bak så står det en till kompis. Men Memphis,
Vi ska gå in. Vad du pratar. Oh. Hej. Hej. Vad liten du är. Är du så liten? Nämen. Sådär. Nu, japp, ljuset. Nu har jag kommit tillbaka från våran ridtur. Vi fick lite sällskap. Det var trevligt. Nu ska vi se. Jag ska ta och hämta lite ice gel. För att lägga på bakbenen tänkte jag. Lika bra. Så vi fick lite sällskap. Det var trevligt. Och runda blev typ en timma. Det var både uppförsbackar och nedförsbackar. Och skogstigar. Så att det var faktiskt en väldigt bra runda som jag inte har. Jag visste inte att den fanns. Och jag är nu tillbaka i stan och på väg hem. Och jag ser så mycket fram emot att ta en dusch. Men det har varit jättetrevligt i stallet idag. Jag fick som sagt sällskap ut på ridtur, vilket var så kul. Jag blev medtagen på en ny ridväg. Jag är otroligt ute efter bra ridvägar runt om i det området. Och vi kom till ett sådant ställe med liksom avlägsna grusvägar som är precis det jag letar efter. Jag ser jättemycket fram emot sig i framtiden och bara galoppera runt där. Och så, åh, så nice. Men jag känner också att, alltså min näsa är helt röd. Jag har allergi. Så that's why. Men jättetrevligt i alla fall. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med på den här stallvloggen. Och ifall ni vill se fler så gör jag verkligen jättegärna fler stallvloggar. Tusen tack för att ni kollar på den här videon. Ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå, vi måste hitta parkering.